وصلى الله على سيدنا محمد وآله أجمعين الطيبين الطاهرين. صلوات عمو أبو أمير يقول صلوات، أنت تقول شيء. صلوا على محمد وآل محمد. Kväll ska vi köra emot väggen här faktiskt. Vi ska börja direkt med att ställa frågor så vi vet att ni hänger med. Okej? Okej. Ni vet alla att någon gång så kan man få resa bort om man har råd med det, eller hur? Ni reser bort någon gång per år. Okej? Är det någon som kan säga till mig vad är det viktigaste man behöver när man ska resa? Ja? Okej. Pass. Just det, pass. Med? Pengar också, eller hur? Bra, det var det första. Sen oftast är det så när man ska resa bort så har man ett mål, va? Det är inte så ett mål man kan sparka på Jan Barsha, nej. Det är ett mål som man har att åka bort till. Alltså var och en har ett mål i sitt liv, eller hur? Det här målen som ni ser på fotboll är inget mål, utan det är bara en sån löjlig grej som man ska uppehålla andra. Det riktiga målet har man i livet, till exempel Ibrahim, om du ska läsa vidare för att bli läkare. Ditt mål i livet är att bli läkare, eller hur? Så att när tiden har väl gått, du har blivit läkare, så har du nått ditt mål, eller hur? Sen är det en sak till som är jätteviktig. För att man ska ta sig till målet. Vad är det man behöver? Till exempel, om du ska resa bort, du ska till Sturup, Malmös flygplats. Vad är det du behöver för att ta dig dit? Just det. Färdmedel heter det. Wasail. Wasita. Färdmedel behöver man för att ta sig till Sturup. Och sen när du är på Sturup, sen kan du ta dig vidare. Vi muslimer har vi någonting som är jättevärt, när jag säger jättevärt så är det verkligen så. Vi har, vad heter den? Ja. Koran, den heliga Koran, Koran el-Karim. I Koranen finns det massor med verser som du och jag och alla andra förberedare kan inte tyda, tolka, tafsir. Det är inte vem som helst kan göra det. Vi behöver för folk som kan tolka det, eller hur? Jag ska ställa en fråga till. I skolan, skulle ni kunna klara er utan lärare? Högre? Precis. Trots att det finns läroplan så måste man ha läraren kvar i klassrummet för att han ska förklara, eller hur? Den Koranen behöver lärare. Vem som helst kan inte tolka Koranen. Och vet ni vilka lärare är det som enbart kan tolka Koranen? Vem? Nej. Vem? Alaihimussalam. El-ilm med våra imamer. Det är de enda som kan tolka Koranen. Därför Gud sa i Koranen: La yamassahu illa al-mutahharun. Vem är mutahharun? Ahlul Bayt alaihimussalam. Är det någon som kan räkna ut vilka är Ahlul Bayt? Vilka är Ahlul Bayt? Vilka? علي عليه السلام. الإمام الحسن عليه السلام. الحسين عليه السلام. الإمام السجاد عليه السلام. Det är 5 stycken. Vilka är Ahlul Bayt? Muhammadun. وعلي بعد فاطمة والحسن والحسين. صلوا على محمد وآل محمد. En fråga till. معذرة الإطالة. Är det något som inte känner till det här? Vad är det för någonting? Vadå? Högre. Vadå? Vad har man den till? Vad visar kartan? Den visar vägar, eller hur? Okej? Vi har en Koran som måste tolkas av specialister som är imamer. Sen måste vi ha en karta för att vi inte ska gå vilse i livet, eller hur? Vem visar kartan? Vem visar vägen?
Vem? Ahlul-Bayt alaihissalam. Så de här två, Koranen och Ahlul-Bayt, måste vi ha hela livet. För att profet Muhammad sallallahu alaihi wa sallam, när han låg i dödsbädden, vet ni vad dödsbädden är? För Ashir-Maut. Han sa till oss muslimer alla, inni tarikum fikum al-thaqalayn, kitab Allahi, فهم أهل بيتي ما إن تمسكتم بهما لن تضلوا بعدي أبدا. Vad betyder det? Det betyder jag ska snart svara på Guds vilja och lämna livet. Och så lämnar jag kvar Koranen, Ahlul Bayt och Ahlul Bayt. Så länge ni håller fast till dem så kommer ni aldrig att gå vilse i livet. Och det är det vi shia-muslimer gör, alhamdulillah. För att vi lyssnade på Gud, vad sa Gud? وما آتاكم الرسول فخذوه. Vi sa till Gud, sam'an wa ta'a. Sen sa profet Muhammad, وأطيعوا الله وأطيعوا الرسول وأولي الأمر منكم. أولي الأمر är också Ahlul-Bayt. Vi sa okej. Sen sa profeten innan han lämnade livet, vad sa han? علي خليفتي ووصي من بعدي. Och vi lyssnade och vi lydde hela tiden Ali. Och det är så en riktig muslim ska göra. Så en sak för att vi ska sammanfatta lektionen, jag hade inte varit beredd faktiskt på det. Men en Koran och imamen Ahlul-Bayt, de går hand i hand. De går precis, de går aldrig isär. De som säger att det finns folk, eller det fanns folk, då när profeten levde, de sa, vi nöjer oss med boken, Koranen. Hasbuna kitab Allah. Vet ni varför? För att Al-Hassan och Al-Hussein och Imam Ali, de ska inte vara imamer längre. De sa hasbuna kitab Allah, men vi gör nej. Vi säger Koranen, Ahlul-Bayt, hand i hand. Glöm inte det. Och Ahlul-Bayt, de visar vägarna för oss. Det är kartan som vi ska följa för att vi inte ska gå vilse, eller hur? Koranen, Ahlul-Bayt. Sallu ala Muhammad wa ali Muhammad. بسم الله الرحمن الرحيم. الحمد لله رب العالمين وصلى الله على محمد وآله الطاهرين. Assalamu alaikum mina bröder. Jag ber jättemycket om ursäkt för att jag var sen. Vi hade ett annat program och jag blev lite sen. Ursäkta jättemycket. Idag ska vi kort, snabbt gå in på någonting jätteviktigt för alla oss här, stora som små. 10 råd, så hör dem jättenoga, ta vara på dem och när ni behöver komma ihåg dem, fråga mig. Jag bor i Malmö, jag finns här bland er. Det första rådet, mobba inte. Skada inte någon annan när du själv inte vill att du ska bli skadad. Såra inte någon annan. Precis som Hadi Wali var här och snackade om Koranen och Ahlul-Bayt, så ska jag ge er lite mer inblick. Han var så tydlig. Jag ska förklara det ännu mer, inshallah. Vad var första rådet? Jag vill säga att ni hänger med. Bra. Andra ordet, använd inte fula ord. Smutsa inte ner er tunga. Om någon annan gör detta med deras tungor, samma fiender som sa till Imam Hussein, som svor åt Imam Hussein, vi kommer bli som de när vi använder dessa saker. Samma ord som de gjorde. Aldrig. Gör inte det. Ni kommer må bra. En dag kommer ni ha en fin tunga. Vet ni vilken tunga det är? För att läsa Koranen, den kartan, för att ditt hjärta ska vägledas. Tror ni vi kan göra det med smutsig tunga eller måste vi ha ren tunga? Jätteviktigt. Och stjäl inte. Att stjäla betyder inte bara att jag går och tar någonting.
Det betyder att jag tar någonting som inte tillhör mig. Haram. Gör inte det. Skär inte. Skär inte heller med era ögon. Säg inte jag vill ha detta som någon annan har som du inte kan ha. Säg alhamdulillah istället. Gud ger det. Tala inte illa om andra. Det är samma sak som mobba. Men så fort du går, när det finns någon som du inte kan stå på riktigt, när du går bakom honom, kolla på honom, kolla hur han är. Snacka inte så här, det är inte bra. Gud lär inte oss att vara så här. Gud lär oss att vara fina i akhlaq och moral och hur vi ska bete oss mot andra. Att man ska vara snäll, accent. Och jätteviktig sak. När ni är alla i skolan, kom ihåg detta. Låt det här komma in i ert hjärta, i er hjärna, i era händer, hela er kropp. Ät inte haram. Vad är haram? Ät inte mat som vi inte får äta. Det vill säga, ät inte griskött, ät inte kokött, ät inte kycklingkött i skolan. För det är inte slaktat på halal sätt. Ät som vi alla har ätit när vi var små, det som vi kan äta och det vegetariska. Är vi alla överens? Inshallah, tills en dag vi kan ha halal mat i skolan. Exakt, det de säger halal kött menar de kan få något annat. Vi kan äta det som är grönt, inshallah, det blir vi kan äta. Be och läs Koranen. Be och läs Koranen. Be en bön för sig själv. Missa inte er bön, även om ni är små, även om ni är under 15 år. Glöm inte att be. För att om ert hjärta ska vägledas, vet du vad en kompass är? En sak som visar vägen. Ert hjärta är samma sak. Då behöver ni be. Och för att hitta rätt väg, då behöver ni kartan. Vad var kartan? Säg det högt. Vilken karta? Koranen. Vem är Koranen kopplad till? Hur ska vi komma till Koranen? Genom Ahlul Bayt alayhi salam. Idag genom Imam Hussein. Varje land är, varje dag är Ashura. Varje land är Karbala. Spelar ingen roll vilken dag. Imam Hussein finns alltid. Varje dag och varje land är samma Karbala. Det har inte förändrats. Så Imam Hussein är som en levande Koran. Han är som en kompass, han visar oss vägen. Och den sista vi väntar på, vem är det? Imam Mehdi. Utan honom, vi är tomma. Vi är som ett skal, men inuti det är tomt. Har ni ätit en nöt och knäckt den? Det finns alltid någonting i den. Vi ska alltid ha Imam Mehdi. Alltid. Men han kommer, inshallah. Då är det dags. Alla de här råden som vi har haft från början, vi ska vara färdiga. Vi ska vara klara. Han ska bara behöva ta vår hand och säga, nu går vi. Och sista rådet. Vet ni, kan någon gissa vad det är? Efter allt detta, så det här rådet är en av de viktiga. Gud sa, efter mig det här. Vem kommer? Eller vem vet vem? Någon annan? Föräldrarna. Utan föräldrar, vi kommer gå vilse. De visar oss vägen. Vet vilken väg? Den vägen som vi alla sitter här i. Förlåt mig, Majalis Aba Abdullah Hussein. Att vi sitter här och alla är på olika ställen. Bilar kör runt, flaggor. Det här är läran om Ahlul Bayt. Ni kommer inte kunna öppna en bok och förstå detta. Ni kommer inte få en fröken att förklara detta för er. Den enda som kan lära er detta är vem? Era föräldrar som har lärt oss och lagt oss på denna rätta vägen. Jag ska bara ta ett personligt exempel och jag avslutar med detta inshallah. Lyssna nog. Jag heter Krrar och är 26 år. Jag hade aldrig varit här om det inte vore för Imam Hussein a.s. Aldrig. Den som inspirerade mig, som fick mig att bli någonting och tänka till och vara en sån människa är Imam Hussein a.s. på alla sätt. Och idag är vi i hans dagar. Om 2 eller 3 dagar
ungefär. Det är hans dag då han dödas. Då ska vi vara här. Då ska våra hjärtan vara här. Våra sinnen vara här. Vi ska tänka Imam Hussein, lukta Imam Hussein, se Imam Hussein, känna Imam Hussein, andas hans luft. Om ni är kära i Imam Hussein, skicka en salawat och så ses vi inshallah imorgon för en intressant föreläsning. من الشباب حتى أصحاب السماحة والأخوة المؤمنين يعرفون مدى ولائكم. صلوا على محمد وآل محمد.